Hei, i dag er vi i honningfabrikken inne i tappestasjonen. Her inne har vi da en Apidan 3000, en tappestasjon fra Svinti, som vi da har en del av hele prosjektet her da. Så at, den er en helautomatisk tappestasjon, så den kan du stille ned til 5 gram opp til 5 kilo. 10 kilo noe der, jeg husker ikke riktig, men ja. I alle fall, den kan da tappe helautomatisk i glass. Og da skal vi demonstrere det her, som ni ser. Då trycker man på en liten flott knapp här. Och det som sker nu då det är att jag har då ställt in den här att den ska då tappa 500 gram honning i varje glas. Och när den kommer ut här så bara sätter jag på ett lock. Så har jag väckta här då så att jag gör stickpröver så att jag vet att det är då 500 gram i varje glas. Så och här har det också televerk på, som ni såg precis, och det är ju rätt slett på att se hur mycket en glas vi gör då per dag. Och den är 520 så han blir glad han som får den där. Men vi har 10% avvik på honningen i dina. Och då bara sätter på locken sån. Det finns automatiskt lockboxsättare så det kommer. Men något mer gör man nu. Väldigt effektivt. Och så är det ju så förnuftigt att den här maskinen har då en trakt här uppe med en pumpa från den 1000 liters tanken, eller 1 tons tanken som är där borta som är kopplad med den pumpa här. Och den har nivåföljare här uppe så att när nivån kommer upp till ett visst nivå så startar den och pumpar upp honning i trakten. Så det är alltid konstant honning i den. Så det enda jag behöver göra det är bara mata glas och sätta på lock. Vi älskar att göra allting helautomatiskt, mer eller mindre. Allt för att få en helt sömlös process i den här honningen. Och honningen är ju då också givetvis inkapslad hela tiden, så den är försluten hela tiden, så vi behåller aromerna och smaken i honningen i hela processen. Tanken har då heating och cooling, så att när vi ska då börja tappa, det är väldigt speciellt på bringebärhonningen, så måste vi värma upp den lite så att den släpper i rören. Den blir ju rätt stel då. Sånn, ha det fint!